händelse vi var med om 2008. Det här var ju på natten mellan julafton och juldagen. Vid ett tiden så fick vi larm om att det brann i ett bostadsområde. Och det är ju inte ovanligt med nattlarm för oss, det får vi relativt ofta. Däremot den bild som mötte oss när vi kom fram var ju annorlunda. Ganska snart fick vi ju uppfattningen om att det här var en stor brand på gång. Klockan 12:30 ringde telefonen och då fick jag samtal från vårt vaktbolag som meddelade att det var en stor brand uppe på geografigränd. Så jag begav mig direkt upp dit och träffade då räddningsledaren, brandchefen som hade då påbörjat evakuering av våra hyresgäster till Kolbäcksskolan. För oss var det viktigt att så tidigt som möjligt få tag i våra hyresgäster. Det var ju faktiskt många som inte var hemma när det brann. Redan klockan 12 på juldagen hade vi fått kontakt med 98% av våra hyresgäster. Men man får väl ändå säga att hyresgästerna efter omständigheterna mådde ganska bra. Men man var ju chockad över att deras hem hade brunnit och hur mycket som var förstört. Allting hade brunnit ner och då ställde vi oss frågan, vad kan vi göra? Vad kan vi göra som är nytt? Så man kan säga att grunden var att ha ett miljöperspektiv, det var det ena. Det andra var att hitta en bra miljö, en bra boendemiljö där man kan skapa platser för gemenskap. Och det tredje var att det fanns en samhörighet med det gamla Ålidhem. I september 2010 påbörjades återuppbyggnaden. Fyra hus om tillsammans 137 lägenheter som ett första steg i en omfattande upprustning av stadsdelen till ett tryggt, trivsamt och energisnålt Ålidhem baserat på kretsloppstänkande och långsiktig hållbarhet för människor, ekonomi och miljö. En betydande sänkning av energianvändningen. En mer miljöanpassad sophantering. Ökad användning av miljöriktiga material, energisnålare transporter och ett ökat engagemang runt miljöfrågor är utgångspunkter i bostadens miljöarbete och projektet Hållbara Ålidhem. De nya husen är byggda utifrån bästa möjliga miljöval när det gäller byggnadsmaterial och produktionslösningar. Stommen består av betong, gjuten på plats och där merparten av installationssystemet gjuts in. Detaljer som balkar, trappor, balkonger och pelare har även de tillverkats på plats. Extra omsorg har lagts på brandsäkerheten. De ljusa och trivsamma lägenheterna har genom sin takhöjd fått extra rymd. Planlösningarna är genomtänkta, lätta att möblera och vitvarorna är valda utifrån lägsta möjliga energiåtgång. I projektet Green Citizens of Europe arbetar bostaden för ökad miljömedvetenhet. Ecolog är en lägenhetsdisplay med pekskärm för individuell mätning av hushållsel, varmt och kallt vatten. Den finns i alla bostadens nyproducerade lägenheter. Genom Ecolog har de boende möjlighet att följa och påverka sin energiförbrukning och resultaten av förändringarna syns direkt i displayen. Alla värden i Ecologen är unika för varje lägenhet då uppdateras i realtid. I samarbete med Umeå universitet har bostaden utvecklat fyra alternativa gränssnitt av användarvänlig design till Ecologen. För att undersöka hur design kan påverka energiförbrukningen testar bostaden gränssnitten genom dialog med en utvald grupp hyresgäster. Utformningen av närmiljön har planerats i ett nära samarbete mellan de boende och bostaden
Genom workshops, diskussioner och hållbarhetsvandringar har boende på Ålidhem gett förslag på förändringar för ökad trygghet, trivsel och tillgänglighet. De har bland annat granskat gemensamma utrymmen som tvättstugor, källare, grönområden, bilplatser, gångstråk, cykelvägar, trapphus och entréer. Och även deltagit i fördjupade dialoger om utemiljön och vinterträdgårdens utformning. Gårdskänslan och önskemålet om mötesplatser har prioriterats vid återuppbyggnaden av Geografigränd. I centrum står Vinterträdgården, en 150 kvadratmeter stor mötesplats för såväl de boende på Ålidhem som för kulturella evenemang och studiebesök via Technical Visits. Vinterträdgården har rum för cirka 50 sittande gäster och är utrustad med kök och modern visningsutrustning för bild och ljud. Intill Vinterträdgården finns dessutom en byggnad med bastu och relax för hyresgästerna på Geografigränd. Omvärldens intresse för hållbara Ålidhem är stort, såväl nationellt som internationellt. Modellen där bostadsbolag, energibolag och kommunen samarbetar för att uppnå optimala klimatsmarta lösningar har visat sig särskilt intressant för länder med likvärdigt klimat. Hållbara Ålidhem är ett unikt och viktigt pilotprojekt som bygger på de nödvändiga sociala, tekniska, miljömässiga och ekonomiska förändringar som krävs för att komma närmare målet, den hållbara stadsdelen.